Hallå! Som ni såg i klippet innan så har vi varit ute och slirat lite grann, bränt lite däck, flygt drönare, haft en allmänt rolig stund. Så nog om det. Det här avsnittet tänkte jag inrikta på början på motorbyte. Så det blir att lyfta ur motorn, börja på kompressormotorn lite grann, byta oljepump på den och limma fast oljetråge så bottendelen är så gott som klar. Så jag kan vända på den och börja på ovansidan sen. Men häng med så får ni se. Jag har hittat ett litet fel här. Jag får inte bultarna att linea. Stoppa i oljetråge här. Pumpen tar oljetråge. Så jag markerar ut med röda pennan. Så jag ska gå och slipa lite grann. Jag vet inte om ni kan se. Linea inte riktigt upp. Där kanske man kan se. Ja. Det är någon millimeter. Man måste flytta efter det.
Ja, sådär ja. Då var motorn vänd. Oljetråget sitter på plats. Ja, det var allt för den här gången. I nästa avsnitt har jag tänkt inrikta mig på att göra klart under huven på bilen. Kommer att slipa, grunda, lacka och eventuellt plocka bort ABS-pumpen. För jag har bestämt mig att den kommer jag inte att använda.